Dyslexi är en vanlig funktionsvariation bland universitetsstudenter. Men vad är egentligen dyslexi? Logoped Sofia Grunér berättar. Dyslexi är en funktionsnedsättning som man vet att drabbar ungefär 5-8% av befolkningen. Så jag tänker i en kurs så blir det ungefär, en kurs på 30 studenter blir det ungefär 1-2 i varje kurs. Så det är ganska många. Och huvudproblemet vid dyslexi är att man har svårigheter med avkodningen. Alltså svårigheter med att automatiserat kunna läsa ett ord snabbt och rätt. Och just den här svårigheten med avkodningen gör att man har en långsammare läshastighet och ofta svårare med läsförståelse än andra har. Men det man däremot har lätt för är att man har en bra hörförståelse. Så när man inte har blandat in avkodningen i det hela, då har man lätt för att ta in information bara man får lyssna på den istället för att läsa den. Sen när det gäller skrivandet så vet man också om personer med dyslexi att man har svårare med stavningen än andra har. Att man behöver lägga mer fokus på att stava ord rätt. Det går inte heller där automatiserat. Så till exempel när det gäller skrift så blir det då så att man lägger ner mer fokus på det. Och då har man svårare för att få till det här skrivflytet. Och på att få ner sina tankar eller sina kunskaper på till exempel tentor. Eller om det är skriftliga PM eller uppgifter eller så. Sen så vet man också att det finns lite olika delar som hänger ihop med dyslexi som är vanligt. Och det då handlar om att man ofta har svårare för att hitta ord när man pratar. Att man har ett bra ordförråd men att man har svårare för att få fram orden. Och det kan förstås märkas både när man pratar och när man skriver. Att man kanske vet vad man har tänkt sig men man hittar inte det exakta ordet man söker efter. Sen kan man också ha svårare för att uttala krångligare ord. Och det kan förstås märkas både på svenska och engelska eller andra språk. Till exempel dyslexi kan vara svårt att uttala. Och sen så kan man ofta ha brister i arbetsminnet. Att det kan vara svårt att hålla många saker i tanken samtidigt. Eller svårt att komma ihåg en lång instruktion som man får höra. Sen vet man också att det är vanligare att man har andra svårigheter också som hänger ihop. Som inte egentligen beror på dyslexi. Men man vet att det är vanligt att man till exempel har svårt med koncentration. Eller svårt med uppmärksamhet. Eller svårt med räknande. Till exempel att man har andra diagnoser också. Eller andra svårigheter. Och det här gör ju att dyslexi kan se väldigt olika ut för olika personer. Att en person kanske har... Det går ganska bra att läsa en lång text bara man får tid. Men det kanske är jättesvårt att uttrycka sig i skrift. Jämfört med en annan person som också har dyslexi som kanske lyckas uttrycka sig i skrift ganska bra. Men att just läsa en lång text eller ta sig igenom en artikel kan bli väldigt svårt. Så svårigheterna kan uttrycka sig på ganska många olika sätt. Fast det är samma diagnos det handlar om. Vilka utmaningar möter man som universitetsstudent med dyslexi? De svårigheterna som det här kan medföra på universitetet är att det kan vara svårt att, det är ju väldigt mycket text man ska ta in. Att det kan vara svårt att ta in all den texten, både från kurslitteratur och från artiklar till exempel. Sen kan det också bli svårt med att sitta och anteckna på föreläsningar. För att i den uppgiften är det väldigt många olika delar. Att man ska dels läsa vad som står på en PowerPoint till exempel. Om man ska växla fokus till sitt eget papper. Om man ska anteckna vad som står. Och sen så kan det också vara så att föreläsaren kanske inte exakt pratar om det som man sitter och skriver av. Att man ska också lyssna. Och då blir det lätt så när man har svårt med både läsningen och skrivningen att det tar över lyssnandet som man egentligen är bra på. Man har ju en bra hörförståelse. Så därför kan det bli en väldigt knepig situation att just sitta och skriva av eller sitta och anteckna. Så därför är det mycket bättre att man till exempel får anteckningar. Att man bara kan sitta och lyssna och fokusera på det som man är bra på. Och en annan svårighet kan vara förstås det här som man vet att man har svårt för att få ner sina tankar på papper. Förstås på tentor när det är en pressad situation också. Att man kanske har väldigt mycket kunskaper men man har svårt att få ner det på tentan. Och samma sak när det gäller skriftliga uppgifter, att det kan vara svårt att få ner det man faktiskt kan och det man vill förmedla i text. Det som man brukar ha svårast för när det gäller läsningen, när man har dyslexi, det är att läsa ord som är obekanta.
Och kommer man då till universitetet där det är väldigt mycket obekanta ord, det kanske är framförallt mycket litteratur på engelska där många ord kan vara obekanta, så kan ju det göra att det som har funkat ganska okej tidigare i gymnasiet kan bli extra svårt, för att det är väldigt många sådana obekanta ord som dyker upp på en gång. Att det kan säkert upplevas överväldigande att det är så stort hopp mellan gymnasiet där man kanske har funkat ganska bra till den textnivå som är på universitetet. Hur kan man möta dessa utmaningar? Om man vill bemöta det här så är det inte så svårt. Man behöver förstås kunna, man behöver kunna erbjuda studenter att kunna lyssna på litteratur. Och för att göra det så behöver man ge litteraturlista i god tid så att man hinner få böckerna. En annan sak som man kan göra för att det ska bli lättare är att man ger ut powerpoints eller anteckningar lite innan en föreläsning så att man har dem redan. För då kan man ju sitta och lyssna. Och det tredje kan vara att man funderar lite kring alternativa tentor. Till exempel att man kan fundera kring muntliga tentor, eller man kan tänka kring hur kan man göra inlämningsuppgifter bättre anpassade. Att man kanske får längre tid på sig eller uppdelat eller så. Att man tänker kring, okej, de här svårigheterna finns, hur kan vi bemöta det? Och hur kan man också lyfta studenter genom att tänka vilka delar är det som faktiskt går bra? Så att man får uttrycka det man kan, fast på ett annat sätt. Att man når samma mål, men man kommer dit på ett annat sätt. Det blir en svårighet när saker kommer med för kort varsel. För att om en uppgift kommer att till imorgon ska du läsa igenom de här tre artiklarna, eller till imorgon ska du ha skrivit en sammanfattning, då blir det en svårighet, för den här uppgiften tar mycket längre tid för en student med dyslexi. Men man hade kunnat ha samma uppgift om man bara hade sagt det lite tidigare än för andra. För att man behöver tid till exempel att kunna göra en text lyssningsbar, att kunna öppna den på datorn och kunna lyssna på den med talsyntes. Eller när det handlar om att skriva en text så behöver man mer tid för att bearbeta texten. Men jag tror det egentligen det handlar om är ju att komma ihåg det här att alla är väldigt olika. Och att komma ihåg att det också är vanligt med andra typer av svårigheter som hänger ihop med dyslexin. Och att det är därför det är viktigt att prata med varje student och höra vilka svårigheter har du. Och vad behöver du hjälp med? För att det är så olika. Och att man också vill ha hjälp med olika saker och man behöver hjälp med olika saker. Så att man inte tar för givet kanske att ja, det är dyslexi, då sätter vi in det här paketet med stöd. Utan man faktiskt tänker att ja, men vad, i dialog, vad kan vi komma fram till att vi behöver hjälpa till med eller erbjuda?